en kväll jag hade ingenting för mig. Jag gick till stadens hotell. Jag satt i baren och där stod hon framför mig. Wow, vad hon var sensationell. En liten blick det fick jag, sen gick jag liksom i trans och såg henne gå. Mitt hjärta slog det ticka och ticka, och där fanns du på rum 22. En telefon och jag fick slå nummer 9, och någon svarade då. Jag är ensam på